Jag har precis avslutat en 3-dagars satsning, vårt Glen Grant Fishing Experience. Jag har varit i norra Tyskland, ön Rügen. Jag har haft 3 dagar med ett fantastiskt väder. Men det är bara nu som solen inte är precis blå himmel. När min tvättbjörne bränner här, den avslöjar det mesta. Jag har haft svag vind eller kanske ingen vind. Men ändå, efter många fisklösa timmar ibland, petat upp ett gäng fiskar. Hittat några små hål som är bra, någon kant som har varit bra. Feeding window, strömvändningar som har påverkat fisket jättemycket från att ha varit dåligt till att ha varit rätt hett. Rügen tar ut musten utav de flesta någon gång i ren frustration. Och det, jag väljer att kalla det för pannben. Du måste ha pannben för att fiska här. Och vi åkte väl hit på en gambling på sommarfiske för att vi ville liksom se vad det var. Det har varit tufft fiske som 17 då, men eftersom många av oss har varit här innan så vet vi att det räcker med ett hugg så kan det bli en drömfisk. I started fishing here since 20 years ago, yeah. When East Germany came together with West Germany, I looked for some good fishing places and we started fishing since 20 years here. Here we have a very good population of big pikes, you must know. They're growing up in 4 or 5 years to 1 meter. That's not normal. Normally it takes 10 years of this, so they have good food here and it's a good population. My biggest fish together with my son was 131 and yeah, up to 17-18 kilo. So that's what we caught, but they growing up bigger, but you must find it. The last what I heard was 1.40 meters here, but by casting, by fishing. Jag hade en lycklig och duktig vinnare med oss, Henrik Sandén, som vann våran tävling och priset i själva tävlingen var att få åka med på en resa proppad med fiskeprovpåvilar. Jag hade varit inne på Sportfisk och beställt lite prylar och så såg jag att man kunde få mätdekal gratis. Så då gick jag in och läste lite om den här dekalen och det och då var det en tävling. Fick ju en på 124 som jag tack vare den jag är här då. Sen tog jag även på 122 och 118 centimeter. 50 år i single cast. Det är mitt bästa år någonsin. Så att det gick jäkligt bra. Jag var ju nära att klippa alla 3 platserna. Men blev nedpetad i slutet. Det var ju lite synd faktiskt. Där! Härligt! Fisk! Hoppa. Henke. Snyggt. Första fisken. Gutt. Rügen. Ja. Det finns ju 3 olika platser att fiska på kan man säga. Väldigt öppna, stora ytor. Det är lite djupa vägen ner. Ja, det ligger en bit in. Säg att vi åkte till det här stället där Niklas och jag och Tufelt var uppe på en kant. Rasove, där vi var nu sista dagen, har dock markerade ränner för farleden. Och i ett par av de här så kallade korsen där rännerna går ihop så blir det en större yta med djupare vatten. Och vi la väldigt mycket tid i de här djupa ränderna då.
Och det var där vi fick fisken i princip. Ryggen grönett. Ingen blondin, ingen brunett, utan en grönett. Så. Fisk! Den där är finare, va? Håv eller? Ja. Ja, vad fan du... Det handlar om det. Tar du det? Vi fiskade av ett strömsatt sund. Det strömmade väldigt, väldigt mycket. Så bra ut på att vi hittade en konstellation med stort stimmer betesfisk. Vi krokade en fisk på 5 meter lina kanske vid båten. Så kommer jag inhalera med crabber. Så man känner direkt i mothugget att det tar stopp. Ja, där satt den. Nu. Så en röstning på 5 meter direkt. Stångat lite grann, fick upp den. Så precis så den skymtade där nere. Det är lite grönt vatten, solen trycker på och man känner att den här är stark. Jag tyckte att den var lite större. Jag var så här, där är en tia. Så efter lite ytterligare hård kamp på den så gled den in över hovkanten och känner att nej, den är för kort. Det fattas någonting. Det är fin ryggbredd, men 105 cm och 9,1. Det är någonting med det här stället alltså. 9,1. 5 meter från båten. Jag trodde verkligen var en 10. Sjukt fin rygg, men det är lite kort. Kort och stabbig. Jag kunde ta gift på att det var en 10 kilos fisk. Men så kan det vara. Ibland är det åt andra hållet. Hela det här området är nice. Jag gillar ju att komma hit. Det var väldigt kul att komma hit på sommaren och se alltså en annan aspekt av det. Sköna kolonilotter och det är lite som Bullerbyn goes Tyskland. Områdena är enorma. Jag menar, första gången jag kom hit, jag trodde det var ett skämt. Man ser ju ett sjökort så här, ja, men det ser ut som Furusund. Tjeniksen. Det är vidder liksom. Du kan ju ligga och driva i 2 timmar utan att du möter en båt överhuvudtaget. Sådär, hade jag haft det 2 meter till hade den klippt. En annan. Jävlar vad fisk det verkar vara här. Den där var riktigt stor alltså. Fy fan vad grov den var. Ja, den var riktigt grov. Min fisk, den var på den såg vi hela vägen in till båten. Den stod ju vid båten liksom och vi kunde ju nästan gå ner och hångla lite med den liksom. Och du såg ju han. Han var på väg. Han var på väg. Men sen jag fick slack på linan så att den vägrade att klippa. Fan alltså. Det där var nära. Ja, det där var ju alltså lätt en tia. Typ sådär 115 riktigt tjock jävla fisk. Det är ryggen det. Stora gummijiggar, swimbaits och stora wobblers liksom.
Det är det som är bread and butter. Liksom. Danke. Danke schön. Sen jag vet ju tyskarna, många tyskar de som kommer hit, när man ser här på höstarna hur de fiskar. De flesta fiskar ju med typ relax sexer och nior, alltså 15 cm upp till 23 cm jiggar. Medan många av guiderna kör ju liksom 30 cm beten, liksom, upp till 40. Och de levererar ju duktigt liksom. Jävlar vad hund! Fy fan vad de hugger hårt alltså. Helt sjukt vad starka de, eller vad de hugger. Det är samma size. Det är samma size, ja. Men de hugger så jävla hårt alltså. Bra medelvikt. Ja. Woo! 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 Oh, kolla vad han har! Kolla vad han hugger! Maskigt! Hoppa in i båten. Den var pigg och god. Fan, du är helt! Han drar ju båten för fan. Jag sa ju det, det är hett här nu. Nu börjar jag gå upp för. Ja. Slinka! Oh! Nej, jävlar! Det där var finare. Såg du? Sitt! Jag tittar på din, vet du. Vad drar vi här kastet där, Grese? Helvete! Fan, den där var större. Hur stor var den? Ja, femman måste du, ja, eller? Fem, sex pannor. Jag tänker på själva plaskan, så ingenting. Jag bara såg att det stänkte vatten. Helvete! Det är så taskigt. Man följer den beten i blicken. Varenda kast, hur mycket man stör och babblar. Och så kommer det upp en gädda. Wow! Puff, liksom. Ja. Nej, de är efter den här kanten. På det området vi var så hade vi en hel del kontakter stundtal, så de var liksom bara där och slog till betet. Nej, jävlar! Nej. Satan! Vilket jävla hugg! Man visste redan när man krokat, det var kört liksom. Och så svansen hakade upp sig då. I sen till! Helvete! Det är inte sant, men den här var bara påslog liksom. Ja. Så här, tu-tu. Alltså han högg inte, han slog bara på den med stängd käft. Varför är de såna? Helt otroligt. Värsta slacken. Vad ska jag äppa för det här? Ja! Härligt! Nu är den fin! Vilken härlig... Snyggt, tänker jag! Den där är stor! Ja, den är blattefisk. Härligt! Bra gubben! Fan, du är gubben i dagen idag. Inte får gå upp och hoppa inte. Kommer med lite för snällt. Han sitter, jag sitter fel. Nej, vad fan. Den också. Vad fan? Ja, vad värdelöst. Men du vet, det är det. Var lite de... konstigt i alla fall, det kommer med för snällt ändå. Ja, men vet du vad det beror på? Därför de är bara där och slår till. Det började jättebra i den båten jag var i första dagen. Jag fiskade med Fredrik Stjernqvist från Fiskefeber och Henke, han som vann den här turen då, Glenn Grant och Pierre Reef. Och vi började jättebra med att få två fiskar över 9 kilo då. Härligt, han tog bra. Kom runt, grabbar. Jävlar. Henke. Jaha.
Hur markerar du här? Gjut! Så du måste hålla upp båten. Ja, jag håller upp. Nacka den där båten, jag finns inte dåligt med den. Ner med den bara. Så, där kom den. En väldigt lång, smal sommarfisk med långt huvud, 111 cm om jag inte minns fel. Och så fick jag en kort, tjock fisk på 107 cm. Det är ju så, det räcker med ett hugg i ryggen så kan drömfisken vara fångad. Ja, här är lugnt. Oj, oj, oj. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Jag satte på 25 grammar. Fiskade djupt med långa vevstopp. Du såg, ja, du var ju för att jag såg kräftan. Håll upp och lite. Ja. Jag ser tyngre vad du tror på. Nej, det är den inte. Så, 9,58 fick vi den till då, 107 cm, så det är en bra kondition tycker jag. Det har varit ett jättetrevligt gäng och trevligt upplägg, god mat, bra miljö, alltså det är jättevackert här nere i Chaprådet. Jag stormtrivs, det har de gjort riktigt bra. Vi har väl rappat upp 60 gäddor, något sånt, på tre dagars fiske. Och det är helt okej för att vara ryggen. Det tycker jag definitivt. Jag menar, när jag åker hit, jag har ett mål och det är att inte blanka liksom. Idag blankade jag. Men det är sånt som händer, det ingår ju liksom. Det går ju aldrig att styra över fisket. Det är jäkla bra. Det är bra erfarenhet att träffa såna här goda killar som... Ja, man lär så mycket det har man gjort, för fasen. Jag är inte så van att fiska med jiggar och sånt här. Så det behöver man inte göra. Vi fiskar inte djupare än 3 meter. Men nej, jag har lärt mig väldigt mycket.